Det bor ungefär 1,3 miljarder människor i Kina. Och tänk er att då vara en av de kanske 10-15 bästa i landet i just din. Vi hälsar på hos det kinesiska landslaget i gymnastik. Gymnastik är vad man brukar kalla nationalsport i Kina. De bästa gymnasterna är lika kända som vilken filmstjärna som helst. Men konkurrensen är minst sagt tuff och att bara ta sig in i landslaget är nästan omöjligt. Nai Raiju, som bara kallas Lele, har lyckats. Hon är 13 år. Och lever ett liv väldigt olikt oss andra. Lele började med gymnastik när hon var 4 år gammal och kom med i landslaget när hon var 11. Ett liv utan gymnastik är otänkbart, även om priset kan vara högt. Sina föräldrar får hon träffa var tredje månad och just därför är tränarna så viktiga. Och de är dessutom så mycket mer än bara tränare. Det är förvånansvärt tyst och lugnt i den fantastiska träningshallen och alla är väldigt koncentrerade på det de ska göra. Även om du är skadad så går det att hitta på övningar som gör att du kan komma tillbaka lite snabbare. Träningen är stenhård, men det känns ändå som att det finns en glädje hos alla. Och det kanske är lite lättare att drömma om medaljer då man kan till exempel inspireras av världsmästarinnan Fan Ye på nära håll. 我适应这里的生活，未来的目标就是2008年奥运会。体育上应该也有，但是肯定没有生活上差。三体。Även om lilla sportspegeln inte kan dela ut någon guldmedalj så kunde vi åtminstone ge bort en påse bilar.